Välkommen till en liten specialversion av Nutidpodden. Är det första maj så är det. Är det första maj så är det. Då ska man vara live Och det är ju rätt roligt idag faktiskt att Nutidpodden också får gå i Sosse-TV. Så att vi filmar detta. Så de ser hur vi ser ut också. om de nu vill det. Jajamän. Ja. Så är det. Jag kan läsa lite grann här. Sjukhus i Nutid här nu ska skära ner på vården. Vad är detta för någonting, Johan? Det är ju Västra Götalandsregionen har ekonomiska bekymmer. Vi får konstatera detta nu. Eller rättare sagt, det är inte regionen som har de ekonomiska bekymmer. Utan det visar sig för sjukhusen eftersom den moderatledda majoriteten i regionen samlar pengarna på hög regioncentralt och fördelar inte ut de pengarna som finns till sjukhusen. Det som har blivit aktuellt nu är då att Alingsås lasarett. Där har då styrelsen för Alingsås lasarett konstaterat att de pengar som vi har fått för att bedriva vården räcker inte till att bedriva den vård som vi har fått beställning på att göra. Och då har man sagt att då kan vi lägga ner, då får vi lägga ner reumatolog, öron, näsa, hals och gynekologimottagning, säger de. Det är ju fruktansvärt. Ja, det är ju sparbetinget de har är att spara 40 miljoner i år. Det är 6% av budgeten. Det är inte små det är pengar. inga småsummor i sammanhanget, kan man säga. Och det är Gerting Andersson, då socialdemokratisk viceordförande i sjukhusstyrelsen här i Alingsås, säger ju att vi kan inte effektivisera 6%. Liksom. Det löser ju inte. Därför har de då föreslagit de här drastiska sakerna då, att lägga ner de här. Samtidigt som man säger att men vi vill gärna behålla pengarna som vi har fått för att göra den vård som vi inte kommer att ge. Ja, det låter konstigt, va? Ja, men det är ju så de vill få ihop sjukhusekonomi. Men som sagt... Om man får avbryta det, är det verkligen rätt sätt att driva ett sjukhus på? Det ska ju vara för att allmänheten ska kunna komma och få vård. Om man då drar ner på några stora enheter som man tycker är kostsamma då. Och sen så får man ju lämna över då de patienter som söker det till andra sjukhus. Och det är ju detta som blir diskussionen nu, för att den beställning som då Alingsås lasarett har fått, den kommer då från hälso- och sjukvårdsnämnden, Västra hälso- och sjukvårdsnämnden. Det är de som har fått pengarna från regionfullmäktige för att fördela ut till olika vårdgivare. Och här då jag har intervjuat ordföranden i Västra hälso- och sjukvårdsnämnden, miljöpartisten Niklas Attefjord. Miljöpartiet är ju med den moderatledda styret i Västra Götalandsregionen. Och han säger att det här funkar ju inte. Om vi inte kan ha reumatologisk vård i Alingsås så måste vi betala den vården någon annanstans. Och då sparar inte vi de pengarna som behövs. Så att här kommer det att komma till ett samråd mellan hälso- och sjukvårdsnämnd och Alingsås lasarett. Med hur man ska lösa det ekonomiska underskottet på Alingsås lasarett. Det är lite just att de har beställt vård som de sen inte är resurserna då är tilldelat till. Det som händer är ju att hälso- och sjukvårdsnämnd och Alingsås sjukhus och lasarett, de flyttar Svarte Petter emellan sig, medan då regionstyrelsen har några 100 miljoner som de kan fördela, men de ligger kvar där. Och vi ser samma sak på Kungälvs sjukhus. Där förs ju diskussionen om att stänga nattakuten. Och det är ju samma sak där. Så säger Västra hälso- och sjukvårdsnämnden, ja men då kommer ju patienterna söka sig någon annanstans och då så sparar inte några pengar på det ändå. Vårdbehovet försvinner väl inte, så att säga. Nej. Så den här Svarte Petter kommer nog att spelas upp till regionstyrelsens ägarutskott här med tag. Där man då bestämmer i såna här tvister mellan beställare och utförare.
Så det kommer hamna i Johnny Magnussons knä. Men det är så typiskt när det gäller Moderaterna så verkar det hända mycket just sånt här där de är inblandade. Att man för över, man vill spara på sånt som inte kan sparas på för att det ska vara skattelättnader och så vidare. Ja, det är vad jag säger. Den moderatledda majoriteten hävdar ju att sjukhusen måste effektivisera sin verksamhet. Det är det besked som kommer därifrån. Men här verkar det som att man effektiviserade fel ända. Ja, sjukhusstyrelsen på Alingsås lasarett säger att vi kan inte effektivisera de här pengarna. Vi måste kapa bort för att vi ska lyckas med det. Man får ju verkligen... Men de har inte gjort några studier då av själva organisationen var man kan möjligen hitta... Det ska inte jag gå in på vad man har gjort och inte i det fallet. Nej. Men det skulle ju förvåna mig om man inte har gjort det först. Ja. Man får verkligen önska Gert-Inge och kompani lycka till. Kan göra någonting åt detta här. Det stämmer. Fortsättning lär följa. Ja. Och fortsättningen kan man läsa om i Nutid förstås. Absolut. Vi har ett annat, det är intressant. Nu vet jag inte om jag uttalar det här namnet rätt. Men Schweiman blundas för någonting här. Och det är Fyrvaktaren som du har skrivit någonting. Just det, Fyrvaktaren handlar ju om Nutids verksamhet där vi kommenterar det som skrivs på Göteborgs-Postens allt mer högerinriktade ledarsida. Och här i veckan så skrev Adam Schweiman om att det finns tydliga kopplingar mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet och islamistiska rörelser. Islamistiska personer och organisationer. Han lite hakar på den här debatten som har varit då. Det är ju en fortsättning. Miljöpartiet. En fortsättning. Det är Miljöpartiet och så hakar han på Socialdemokraterna på det med en del saker som Socialdemokrater för tro och solidaritet har gjort i sitt samarbete med olika muslimska organisationer. Men det som jag tycker är intressant är ju det här att han så tydligt säger att det är sossarna och det är Miljöpartiet som har dessa relationer till islamister och det är där som islamister kommer in i politiken. Ja. Det låter ju lite som vad Sverigedemokrater har sagt i andra sammanhang. Lite att det liksom har flutit in nu på GPs ledarsida då. Det är ju lite... Jo, det finns ett gemensamma drag där ibland. Det som jag tycker Adam Schweiman glömmer om han vill ge en lokal analys av det här är ju hur Moderaterna inför valet 2010 satte upp Römosseskolans muslimska Römosseskolans rektor Abderizak Baberi på valbar plats. Som då han gjorde ju ett antal uttalanden i olika tidningar om kvinnans roll i samhället och hur många fruar man ska få ha och så. Som i och för sig Abderizak Baberi har sagt att han är missförstådd på, men det finns sådana som hävdar att han inte ger det. Men som sagt, men det skulle kunna vara en koppling som GPs ledarsida hade kunnat göra. Nu valde man att lägga det här man har fokus hos någon annan. Och det här är ju saker som man får utvärdera, tycker jag, flera partier som har gjort analysen att vi har problem med att det är få personer med utländsk bakgrund som röstar. Hur kan vi stärka demokratin i Sverige genom att dels få fler med utländsk bakgrund att rösta? Det finns partier som även ser bekymmer med att representativiteten, att det finns grupper i samhället som inte är företrädda i politiska församlingar. Hur kan vi skapa samarbeten med organisationer för personer med utländsk bakgrund? Och då kanske man har sökt sig till fel organisationer när man vill skapa dessa kontakter. Där finns det säkert saker att dra lärdomar av för flera partier.
bland annat Moderaterna, Ja. som efter fyra år hade inte kvar Abderrezak Barberi på sin riksdagslista. Han gjorde en kort session i Sveriges riksdag. Mm. Jag läser här också lite grann här, det är ju egentligen S i Borlänge som har skrivit någonting att låt inte nazister förstöra 1 maj. Vi får se vad som händer på 1 maj i Borlänge idag. I fjol var det ju i Jönköping dit nazister hade manat till samling. I år är det Borlänge. Och polis och demokratiska organisationer Man är tydligen beredda på att det kan hända någonting. för att möta detta då. Mm. Så vi får se vad som händer idag. Men det kan man läsa om i Nytid också. Just det stämmer. Ja. Och var hittar man www.nytid.se som man kan se bakom rocken? Jajamän. Där har vi det. Och vill ni ha alls så har vi sossetv.se också. Som en... Kan vara ett annat intressant där också. Ja. Och inte glömma heller att det är 1 maj idag. Och om du ser det här så finns det fortfarande tid. Om du ser det här 1 maj. Klockan är inte riktigt 11 än, så att det finns fortfarande tid att ta sig ner till stan och ansluta till ett demonstrationståg och vandra mot Götaplatsen eller annan. Absolut, och vi bjuder på det fina vädret här i Göteborg. Vi ska veta. Solen Nu kommer solen att lysa idag och det kommer att bli jättefint. Många människor förväntar vi oss kommer ut och demonstrerar ordentligt för demokrati. Ja visst. Och den svenska modellen. Absolut. Ja, tack Johan för att du ville vara med. Tack så mycket. Ja, vad bra. Vi sänder detta både i SOS-TV och i podden. Ja. Nytidpodden. Och nästa vecka är det en ny. Ja, ser man på. Vad tiden rinner det. Ja, absolut. Får alldeles Bra. Väl mött på Götaplatsen allesammans. Kom väl fram till oss så kan ni få en intervju där. Vi intervjuar er om vad ni tycker och tänker. Tack så mycket.